Det här är mitt akvarium med lite fisk från Uruguay. Första är det här. Glenn. Sällsynt med fiskar som får namn, men det här är en av dem. En Geophagus brasiliensis från Laguna del Morge. Hans hona har vi här. Brasiliensis. Crencicla vitata. Från Rio Uruguay. Och så har vi Cyclasoma dimerus. Och Australoheros facetus norte. Där. Och så Hypostomus la Plata, ska det här vara.